råd kom från en annan värld. Någon som lärde mig vad diskretion betyder. Jag har aldrig hört det ordet förut. Så du hittar lappen? Ja, självklart. Varsågod. Nej, behåll det. Det är bara silver. Ja, tack. Se på den händer. De säger att du boxas om det går att se. Det var Bill som sa det, han ringde i morse. Sa du att vi skulle ses? Nej. Vad vill du ha? Jag bjuder. Du får välja precis vad du vill. Spelar ingen roll. En coquille Saint-Jacques och en escargot de Bourgogne. Och vitt fint te. Bill tycker att du borde sluta med det. Ja, det tycker min morsa med. Han tror på dig. Det vore synd om du skulle råka ut för någon sån här riktig buse. Ja, man kan få stryk. Men det kan man få lite varstans. Ja. Tyvärr. Jag köpte den här på vägen nu. Jaha, var det den vi hörde på igår? Nej, den här är senare. Like someone in love. Cold Porter. Could be anybody. Är man inte fruktansvärt sugen på att höra den nu? Jo, för all del. Jag bor inte långt härifrån, vi hinner omskynda oss på. Ska du bara stå där? Jag är inte heller dumt. Du måste gå. Ja, nu med en gång. Fråga inte så mycket. Jag hinner inte förklara. Hej då. Hej. About time.
Är du gift? Nej, jag är inte gift. Jag är inte gift, jag tänker inte gifta mig heller, inte på ett bra tag. Mm. WS här också. Ja, här också. Mm. Skynda dig på. Den där slipsen. Mm. Du kan få en ny nu. Har du slipsar också? Man byter varje dag. Minst. Jag gillar inte att bli utslängd. Du är inte utslängd. Du måste gå. Kan du inte komma hit igen på söndag? Väck mig. Sätt på frukost. Rikigt och randigt. Så ska man alltså göra så här. Nej, jag tvivlar på att det utgör fullgott skydd. Men kanske på ett väldigt långt avstånd. Som om bomben ramlar ner i stadshuset och du befinner dig borta i Hässelby. Kanske. Det finns mat på spisen. Tack. Var kommer den här skjortan ifrån? Den randiga? Jag har köpt. Så WS här broderat. Water safe. Den tål vatten. Tål vatten, en bomullskorta. Tjena vänner. Har du kört några katter i tvättmaskinen idag då? Nej. Water safe. Jag visste ju inte vad de där bokstäverna stod för. Och jag var så förälskad, jag kunde inte komma på något bättre. Jag bara väntade på att det skulle bli söndag. Och söndagen kom. Kriget kom. Jag hamnade mitt i en mörkläggningsövning. Hela stan skulle utrymmas. Folk skulle ner i skyddsrum eller långt ut på vischan. Så jag kom aldrig av. Jag hamnade ute i Hässelby. Jag blev 3 timmar försenad. Checka något. Nej, jag tror inte det. Jag ska träna imorgon. Var försiktig med dig, grabbe. Men jag har ju sagt att jag ska sluta. Bra, gör det. Men det finns något som är värre än boxning. Kärlek. Jag kan få mer än man tål.
vill sagt. Var försiktig, de är farliga. Tror du på det? Borde jag göra det? Inte om du vill ha mig. Om du vill, ja. Visa det då. Ska alla kvinnor på en gång. Säger din mamma när du är borta på nätten? Nej, hon är van. Farsan kunde komma hem med fel rock och fel hatt på fel dag. Var ligger den? Skogskyrkogården. Går du dit, mamma? Mm. Mamma och jag har aldrig brorsan. Varför då? Jag vet inte, vi är så olika. Han är så där lillgammal, skriver dikter. Han har en kompis i kåken som är likadan. De samlade frimärken, spelade schack, håller på med en massa äckliga experiment. Häromdagen så körde de en katt i tvättmaskinen. Jo. Han har heller ingen pappa. Fast hans försvann under kriget, oförklarligt. Min pappa dog i en bilolycka. Va? Utanför Dökaret när vi bodde där då. Jobbade på UD. Det är nog lättare att leva med att någon där har sjukdom eller en olyckshändelse. Fast mamma fick skuldkänslan ändå. Någon sorts psykos. Men han kommer igen. Det hörs på hans anslag. Min pappa var med direkt på. Sen gick han ju rätt ut i sjön också. Den här killen, han tar mer tid på sig. Fast förr eller senare blir alla pianister galna. Kanske det är mot av dig. Du kan inte dela på det hela livet. Kan jag inte? Och när ska vi ses då? Jag ringer. Man vet vad en boxare heter, hur gammal han är, vilken räckvidd han har, vad han väger och varifrån han kommer. Alltså, hur rädd man ska vara. Med den här motståndaren var det annorlunda. Han är en väldigt god vän till familjen. Han tog honom praktiskt taget allt efter olyckan. Tror jag har varit betagen av honom så långt innan. Han har alltid funnits där för mig. Han har aldrig krävt något. Bara givet. Jag vet inte vad han gör ifall han känner sig hotad. Bra i blåställ. Ja, det har jag svårt att tro. Gör det nu. Ett blåställ med knäppgölf inger harmoni. Prova själv för att se. Okej.
Alltså, det är ju skitmycket knall där nere i den där jäkla gången. Vi klagar ju så här. Tungt. Jag kan inte hjälpa till, jag är här. Han gör ju tungt det. Det är skittungt alltså. Ja, han är grön. Claes är ju författare. Han kan behöva lite träning. Har du hört talas om Bellmansgångarna? Det var länge sedan. Är inte det bara rykten? Du, ta på dig din panna. Det var min farfar som började. Jag fick över för 10 år sedan. Allt du ser här har vi gärna fram. Har du klaustrofobi? Jag tror inte det. Bra. Jag hade dras här förra året. Fick stäcka upp lite. Kom. Det här är gamla grejer, vet du. 200 år, minst. Det var då Fredriks mannen den här gången som flyttade iväg igen så att krig eller belägring. Men för säkerhets skull så inrättar man ett kassavalv på vägen. En flyktkassa. Guld. Som aldrig någonsin behövde användas. Eftersom den bara var dekan för en liten grupp av sammansvurna föll den snart i glömska. Det är den vi letar efter. Men är du en av dem? Ja, vilka då? De sammansvurna. Nej, men du kan inte begära att jag ska tro på det där. Jo, jag kan visst. Vilka är de andra då? Ja, det är de tre där nere. Och Pavan och Varg Larsson. Och jag. Och du. Brorsan vägrar. För att han är slö eller för att han tvivlar? Ja, det är klart man kan tvivla, men det är lättare att gräva om man tror. Varför hade en klubb med våra gamla gubbar? BBB hette. Beresta, belästa och belevade. En av dem var historiker. Han var en bra forskare, men han var en usel pokerspelare. En kväll spelar min farfar av honom den här. Gången grenar sig åt två håll. En östlig och en västlig riktning. Och vi måste fortsätta österut. Vi ska försöka närma oss kyrkan. Ja, jag fick överta hela rörelsen. Det var därför jag flyttade hem från min exil. Vilken exil? Nere på kontinenten. Varför stack du? Omständigheter. Blev lite kär. Jag kunde inte vara kvar. Majen har skickat in mina dikter. Till ett förlag. Alltså, vad säger du om det? Ja, får se. Henry! Man skulle naturligtvis ha lagt delarna så man kan se var de ska sitta sig. Fan för dig. Henry, telefonen tar den. Hej. Vad är det nu? Knulla, va? Med en gång. Har du uppnått en ålder nu? Werner! Jag går ner till dig nu. Mm-hmm. Jag kan ha dig. Du, jag måste sticka iväg ett tag. Men vad ska vi äta? Ja, men jag käkar sen ikväll någon. Jag begär uppskov från Lund. Det är för underbar. Jag trodde du skulle fråga mig som min pappa. Det har ingen betydelse. Jag trivs som läkare. Är jag glad att jag ska åka till Polen? Jag gör vad som helst. Jag kan gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Du,
Jag har redan bestämt. Henry. Du är för ung. Det är i alla fall jag som bestämmer. Släppa killarna för tidigt, vet du. Ge honom en chans. Han ska få den. Vad är det här då? Du blir en gentleman. Är det oroligt? För att jag ska lägga av? Tycker du att jag ska vara det? Nej, inte mer vanligt. Till och med slipsen var hans. De där initialerna blev som en hemlig kod. En besvärjelse. Det är enkelt att förfölja en människa som inte anar någonting. Det inger en känsla av makt, kontroll. Det är en bedräglig känsla. Man utmanar ödet. Blir övermodig och börjar ta onödiga risker. Man träder över en gräns och plötsligt står man alldeles för nära. Det var i början av hans karriär. Han var på väg att bygga upp sin koncern. Diskret, i det tysta. Han arbetar hårt och besöken hos Maud var korta och regelbundna. Ja, det var hans egen Ronson. Ja, jag kunde inte låta bli. Ja, nu måste man tydligen lära sig tvista också. Det är det inte. Jag drar upp höfterna så här. Eller? Nej, jag vet inte. Jag är ingen vidare på dans. Nej. Tror du alla ungdomar dansar nu till den? Nej, inte riktigt alla. Tydligt, ja. Får jag bjuda dig på nu? Ja, igen. Jag är ganska fattig. Ja, det är inte jag. Sätt upp en öl. Ja, en Guinness. Tjena, Wilhelm. Tjena, Peter. Mm. Du är ny i stan? Ja, nej. Jag vet inte, jag är från Söder. Ja, man känner ju igen de flesta som går där i stan. Nej. Jag var på andra ställen. Vilka då? Inga som du känner till. Vad säger du så? Du vet inte vem jag är. Man kan vara nyfiken med det. Ja. På nya ställen. Gyllene cirkeln till exempel, har du varit där? Det är nog inget för dig, inte om du vill dansa tvist. Nej, det är möjligt. Nej, bästa tiden går, jag måste kila. Men tack för samtalet. Tack för ölen. Tjena. Vatten. Ser vi har en del att prata om, du och jag, Henry. Så jag föreslår att vi ses upp på Småd imorgon kväll. Mm.
började helt fredligt. Han är ett proffs. Han är van att förhandla. Ljuga folk mitt upp i synen. Vill du hänga av dig? Jag kände på mig det direkt. Blev mer och mer förbannad. Måder hamnade trångmål. Till slut gick det bara överstyr. Jag tog ställning. Jag var en jävla idiot. Men ändå, det var vad han förtjänade. Känn vad som fan. Du plockar upp honom. Så kan ni backa och ändå där. Då hoppar jag upp. Bara avsluta honom. Färdig. Oftast tog det längre tid. Och den kunde ta sig fram på helt andra vägar. Men ibland kom den fram direkt. Ja, det... Sanningen. Vad var det jag ville? Ge honom en omgång. Vill du hänga av dig? Men jag visste ju vad jag hade honom, men... Jag visste inte vad jag hade mig själv. Varför det blev så fel ibland. Så här kan det ju inte fortgå. Maud har hamnat i omständigheter, som man säger, på den här sidan av slussen. Vi har tagit ställning i den frågan. Ja, framförallt Maud. Eller hur? Jag behöver ju inte tala för dig. Det gör du så bra själv. Jag vill bara att du och henne ska förstå och respektera Mauds beslut. Vårt beslut. Jag vet att Maud är mycket förtjust i dig. Jag kan förstå henne. Maud och jag har känt varandra i 10 år. Det kan låta märkligt kanske, men jag väntade på henne i många år. Jag vill ogärna att allt det ska försvingras. Bli värdelöst. I min värld så kan det inte inträffa. Det är det som jag värderar högst av allt i min värld. Så för att visa hur mycket Maud betyder för mig, och för att visa att pengar inte har någon betydelse i sammanhanget, så ska du få en slant som du kan använda till något kul. En resa eller någonting du vill köpa kanske. Du tar studenten och du ska göra lumpen. Jag köper ingenting av det, Henry. Det här är för Mauds skull och det som hon ska gå igenom. Hon behöver lugn och ro. Så ge henne det. Ta emot det här. Bara vi höll oss på kasernen. Det råkade vara spritstrejk den våren när hela landet var torrlagt. Så de trodde väl inte att vi skulle få tag på något. Nej, det fanns ju hur mycket sprit som helst i skärmen. Henry! Henry, du har besök. Va? En brud. Vid grinden. En minut bara. Vems bil är det där? Det är min. Här kan det i alla fall inte stå.
sprit. Du ska veta att jag har försökt komma över det här. Jag har försökt glömma dig, men det går inte. Var är min unge? Ja. Var är det? Nej, sluta. Det är inte så. Vad gör du? Varför gör du så här? Det ingår i utbildningen. Man lär sig döda allt möjligt. Bill hälsar. Han vill att du hör av dig. Henry, gör inte så här. Jag vill att jag ska säga att det var ett misstag. Att jag ångrar allting. Är det det du vill höra? Nej. Vad svarar du på frågan? Okej. Jag vill permission en gång. Vill du träffa mig då? Ja. Kan du se mig i ögonen och säga det? Ja, jag vill träffa dig. Då hör du av dig nästa gång. Lovar det. Jag klarar inte själv. Vi måste tillbaka nu. Förlåt. Stick tillbaka. Hör av dig nästa gång då. Ring när du vill. Fattar du det? Ja. Längtar du aldrig efter mig? Nej, jag längtar inte efter dig. Det är någonting större. Jag står inte ut längre. Fan, vilken grej. Men var det så smart med 3 månader kvar? Men du förstår inte hur van varenda jävla minut har gått här. Du kommer få polisen efter det. Nej. Vad tror farfar kommer säga? Ja, han är pacifist. Ja, jag sticker till Köpenhamn. Jag ser om jag ska få några spelningar. Jag pratar med Bill. Han kan sånt där. Han bryr sig i alla fall. Här hör du något att läsa på vägen. Vad fan, vad fin den blev. Är det Marie? Säg det då. Vadå? Vad fan är det? Han kanske ska få vara med i Hilas hörn. Transition. Vi har ett gig nu. Stora grejer. Som ett internationellt genombrott. Vad är det? Men jag är ingen pianist. Nej, det är klart. Jävla loser. Mer vin! Maud blev ledsen. Hon hade hoppats en massa förstås. Var är hon ikväll? Med någon annanstans.
Alltså jag förstår att du blev förbannad. Någon vid er SDS. Va? Du är ett S. Så du är en fri man då, va? Så tar jag jävla. Var inte det jag sa att du skulle akta dig för folk med pengar? Och folk med vapen. Ja, men jag har inget mer med dem att göra. Jag är fri. Människan är dömd till frihet. Allt annat är bara fegt. Ser du omkring? Bara fega jävlar. Överallt. Blind som. Lovar det. Ja, jag lovar. Bill snackar om några spelningar i Köpenhamn. Har du pengar så du klarar dig? Oh ja. Mina Judas pengar. Det var inte det här jag hade hoppats på. Jag får se det som en flykting. Jag tänkte inte återvända. Aldrig någonsin.